Hagenbacks eventarena, åttonde heatet startar nu. Bloggen är i piratslacken. Vad säger du, Robin Moberg? En 5-1 där. Vi får hoppas på att det var vändningen där. Smart av Stefan och plocka bort Malinski där. Och in med Greg. Vi får hoppas på en vändning där. Det har sett tungt ut innan. 11 poäng minus då, så 5 poäng minus totalt just nu efter 8 hit då. Ja, men man får inte kasta in handduken än. Det är långt kvar. Men lite speciella saker som händer. Lyset slocknade på förra hitet. Så ja, lite... det kan man undra om man kommer undan med. Men det gör de tydligen när nere. Nicky får väl alla pengar. Men annars ser det lite svårt ut för brödra. Men tror du kan vända det här nu? Men det kan hända. Det har trots allt bara varit två hit tror jag, eftersom de har varit först i mål. Det är där som gäller. Och sen inte var sist. Det går att vända. Annars har resan hit med fullsatt buss från Motala. Ja, det är skoj. Det är glada mina, va? Ja, för 17, det är jätteskoj. Och så får man stå ute i bandykyla här. Ja, det men gör du, ingenting heller. Nej, du är ju en van bandysporter. Ja, då, absolut. Det hör till. Ja, vi ses. Ja, hej, hej, hej. Återkommer senare från Accident Arena.